Voilà, des bistrots Paname, Michel, from Paname. Via Somastang, nu, from den, from, vi öppna igen den 12 augusti, eller den 11 de tisdag, tror jag. Så ni är välkomna tillbaka. Och vi tar en reservation, måste veta. Ni är välkomna, det är bara dyka upp. Och välkomna. God semester. And from Noel, David och jag. Ha en bra semester. Det är Michel. Ciao, ciao.